Har du hamnat på akuten? Ja, det har jag. Ja, det har jag. Ja, men det har jag gjort. Ungefär när jag var 5 år gammal på dagis så fanns det ett litet skogsområde på baksidan där vi brukade leka lite. Och en dag så ser vi att det har växt upp en svamp av någon form som ser helt brutalt gift ut. Så jag och min kompis började prata gentemot varandra. Bara så vore det inte riktigt dumt om man åt den? För vi fattade inte riktigt vad det var, men vi visste ju att det var farligt. Men av någon anledning var jag dummare än honom, så jag tog upp svampen och bara tog ett stort bett och började äta den. Direkt efteråt inser jag bara okej, min kompis har ju panik, det är ju något fel här, det här måste vi göra någonting åt. Så jag går till min fröken då och bara säger hej fröken, jag har ätit svampen borta i hörnet på skogen, och de fattar ju inte vad det är för svamp. De får ju panik och bara antar väl det värsta, så de ringer min pappa och de får bara skjutsa mig till sjukhuset. Så kommer min pappa dit. Då träffar vi de här läkarna och jag förklarar lite så här, att jag har ätit svamp, och de bara, hur mycket har du ätit? Och jag bara, nästan hela. Så de ger mig några piller tror jag först som skulle få mig att vill jag få stöta upp det, alltså spy upp det. Så fick jag bara ligga i min pappas famn då i några timmar tror jag. Jag tror det faktiskt stod typ en hel eftermiddag för mig för att de skulle se till att jag skulle spy ut varje minsta liten bit av det. Jag tror det var en flugsvamp, eller det är det jag har fått höra i efterhand att det troligen var. De fick ju stänga av hela skogsområdet utan att de hade så här kontrollerad uppsyn av en lärare. Så barnen fick ju inte vara i hela det området. Det var en helt vanlig dag i stallet. Jag hade varit ute och ridit den andra hästen vi hade hemma då. Skulle kolla till dem i hagen, ser hur min dåvarande häst har öronen spikrakt bakåt. Jag känner hur han tar tag i mig och hur han liksom med all sin kraft. Det här är alltså en häst på 175 med massa muskler som lyfter upp mig i halsen. Det var väl inte en jätteskön känsla kanske. Sen så vet du, liksom han sliter med skinnfliken så att han tappar greppet och då flyger jag bakåt. Knäcker alla lösnaglar då och då landar jag och slår i nacken. Och sen så lyckas jag ringa min syster och säger att du måste komma ut. Jag minns inte så mycket, det var ganska svart. Jag minns inte liksom ljud eller någonting runt omkring. Jag vet bara att jag låg där och bara försökte andas, men det var väldigt svårt att andas. De bär mig till ambulansen från hagen och börjar liksom sätta en nål i armen. Och sen så åker vi in till Karlstad centralsjukhus. De tvättar såret, de funderar på vad de ska göra för de kan inte sy och de kan inte tejpa för det finns ingenting att tejpa ihop för skinnfliken är borta. Så jag fick ett öppet sår så de gjorde rent det, jag tror det var var tredje timme i början. Har du någon märke kvar på halsen? Det ser ut som Nike-loggan fast typ på halsen. Jag kan inte säga att Nike-loggan va? Jag kan inte säga... Det var så att för ungefär 2 år sedan var jag ledare för gymnastik. Och som uppvärmning så körde vi spökboll. När en av barnen hade bollen i handen så kollade jag på honom för att se var han kastade någonstans. Och jag sprang åt andra hållet. Och det jag inte såg var att det var fotbollsmål som hängde uppe på väggen. Och jag sprang in i det. Och det som stack ut ur fotbollsmålet var huvudet av en spik. Så jag träffade precis vid högra ögonbrynet. Det ramlade såklart ner, för inte fast ordentligt och krossade mina tår. Sen kände jag bara hur något började rinna längs pannan. Så jag tog på pannan och kollade ner så var det massa blod. Så jag satte mig ner utanför så kom en av mina kollegor. Så de ringde väl ambulansen så fick de komma och hämta mig. Så vi åkte in till akuten. När vi väl var på plats så kollade de och då så såg de att hålet var ganska djupt. Så när man väl bara kollade på det så såg det ut som att det var liksom tomrum i huvudet. Liksom. Det var helt svart. Så du fick stukade tår och hål i huvudet? Ja. Och förlorade spökbollen? Ja. Några månader senare, då hade det växt upp en ny svamp i området. Bara, vet du vad som vore ännu dummare om man åt svampen igen? Så tar jag upp den
börjar äta. Exakt samma sak hände igen. Jag börjar äta den. Och jag tyckte det var så roligt att göra det som man sa var riktigt dumt. Så det blev ju bara att han fick panik. Jag springer till fröken som ringde min pappa och han bara igen. Så vi åker tillsammans till sjukhuset. Jag får tabletter. Jag tyckte det var roligt att göra det som jag tyckte var dumt. Var det värt det? Alltså det var ju objektivt inte värt det. Jag kunde ju ha dött. Jag fick ligga och spy några timmar, men jag antar att jag värderade skämtet så högt så att för mig var det väl på något sätt värt det. För nu är det ju skitrolig berättelse. Har du kunnat äta svamp efter? Ja. Jag gick faktiskt och köpte ett helt kilo champinjoner igår.